sätta igång den utrustningen här. Då är det vittnesförhör med Liban Diria och det är åklagaren som inleder. Varsågod. Tack. Jag tänkte jag skulle börja och fråga dig om du känner de som är inblandade i det här målet. Nej, en kille bara. Förlåt, en kille? Ja. Ja, vem är det som du känner? Kristoffer. Kristoffer Valenzuela Cortez. Ja. Hur känner ni varandra? Bekanta. Ni är bekanta? Ja. Ja. Och har ni känt varandra länge? Nej. Är ni... Inte så länge. Inte så länge? Ja. Nej. Hur känner ni varandra då? Vi bor på samma ställe typ. Och var är det någonstans? I Hageby. Hageby. Bor ni på Bäckgatan båda två? Ja, jag bodde... Ja, nära. Nära varandra? Okej. De andra som är inblandade i det här målet, är det någon annan som du känner? Jag vet inte om du vet vilka det är som är aktuella i målet. Nej. De andra som är åtalade i målet heter Heyara Troshi. Är det någon som du känner? Nej. Radish Avanshir? Nej. Anel Karic? Nej. Michael Ergül? Nej. Och Felix Lindqvist? Nej. Det är ingen som du känner heller? Nej. Nej, okej. Och målsägandena i det här målet, vet du vilka det är? Nej. Nihad Merdanovic och Amin Norizad. Är det några namn som du känner till? Nej. Eller personer som du vet vilka de är? Nej. Nej, okej. Okay. Så det är bara Kristoffer som du känner sedan tidigare? Då förstår jag. Och Kristoffer och du, brukar ni umgås med varandra eller hur... Hur ser er relation ut? Ja, vi umgås då och då. Då och då? Ja. Okej. Så att ni hittar på saker bara ni två eller tillsammans med andra? Eller? Nej, som sagt, vi var bekanta. Ni var bekanta? Mm. Men var det så att ni hängde ihop och liksom åkte på resor ihop eller gjorde saker tillsammans? Nej, då och då sa jag. Förlåt, då och då? Ja. Okej. Har ni varit i Stockholm tillsammans? Ja, någon gång. Någon gång? Mm. Minns du när det var? Nej. Nej, okej. Vi ska se... Minns du, om du hade någon kontakt, eller om vi börjar så här då. Det här målet, det handlar ju om ett mord- och mordförsök i Max Ingelstad den 9 april förra året. Du känner till det? Vad vet du om den händelsen? Faktiskt ingenting, jag har bara hört om det, läst om det. Du har bara läst om det? Men du visste att Kristoffer var... häktad och åtalad i målet, eller? Som sagt, jag har läst om det bara. Du har läst om det? Och vet du någonting om hade du någon kontakt med Kristoffer i närheten av den tiden? Nej, det var så länge sedan, jag minns inte. Du minns inte? Ja. Nej, okej. Kommer du ihåg om du och Kristoffer och andra personer också möjligen var och handlade någonting tillsammans? Nej, det var så länge sedan så jag inte minns det. Du minns inte? Nej. Nej, okej. Du hörde av polisen i den här utredningen. Minns du det? Ja. Det minns du? Ja. Kommer du ihåg att du fick frågor om inköp av en telefon då? Ja, det minns jag. Det minns du? Mm. Kan du berätta hur det var med det då? Ja, jag minns inte frågorna helt direkt, men det var massa frågor om den telefon. Ja, om vi säger så här då. Kan du berätta vad du kommer ihåg om den här telefonen? Vad var det för en telefon och vad var det som hände med den?
ingen aning, någon telefon som jag behövde köpa och jag har tappat den liksom. Mm. Det var en telefon som du behövde köpa och du tappade den. Mm. Mm. Berätta om när du köpte den då. Jag minns inte. Du minns inte? Nej. Nej. Minns du om du var ensam eller om du var tillsammans? Nej, jag minns inte det heller. Förlåt? Jag minns inte. Du minns inte? Nej. Nej, okej. Okay. Vi har i målet sett bilder från... Minns du vart du köpte den någonstans? Nej, jag minns inte. Du minns inte? Nej. Nej. Om jag säger Media Markt, ringer det några klockor? Nej, det var så länge sedan så jag inte minns det. Så... Du minns inte det? Nej. Nej, okej. Vi har i målet fått titta på övervakningsbilder från Media Markt i samband med inköpet av den här telefonen. Och det tror jag att du fick göra också när du hördes av polisen. Kommer du ihåg det? Nej, jag minns inte. Du minns inte? Ja. Nej, okej. Kommer du ihåg om jag säger att det finns övervakningsbilder att du och Kristoffer, båda två var på Media Markt vid samma tillfälle då när du köpte telefonen. Minns du det? Det kan ha hänt, men det är ingenting jag minns. Det är ingenting du minns? Ja. Det kan ha hänt, men du minns inte? Ja. Mm. När du hördes av polisen, det var ju för sig ett tag sedan. Det var 5 maj förra året. Så finns det ett polisförhör med dig. Kommer du ihåg det? Att du hördes av polisen då? Mm. Jag kan säga till rätten att det, som sagt, det är ett förhör som hölls den 5 maj 2020 på polishuset i Norrköping. Det börjar på sidan 1975 i förundersökningsprotokollet. I det förhöret så beskrev du att du kom ihåg att du fick titta på bilder från övervakningsbilder från Media Markt och att man kunde se att du och Kristoffer och två personer till gick in och handlade. Och då kom du ihåg det här tillfället när du hördes av polisen. Men du minns inte nu, eller? Nej. Nej? Okej. Okay. Om jag får lov att påminna vittnet. Står det på, ja, på sidan 1977. Så säger polisen så här. Vi har en del bilder på bland annat dig. Det är bilder från Media Markt den 8 april 2020. Där man kan se att du och Kristoffer och ytterligare två personer går in och handlar. Hur kan du förklara det? Liban kommer nu ihåg detta. Han minns nu. Kristoffer gick in och köpte ett par hörlurar. Det var inte mer än så. Kommer du ihåg det? Ingen kommentar. Ingen kommentar? Ja. Okej. Okay. Varför har du ingen kommentar till det? Jag vet inte. Du vet inte? Nej, okej. Okay. Och hur var det? Köpte du någonting vid det här besöket på Media Markt? Som sagt, jag minns inte. Du minns inte om du köpte någonting? Mm. Nej, okej. Okay. I det här polisförhöret så beskrev du att du köpte en liten telefon. Det lär ha hänt. Förlåt? Det lär ha hänt, men jag minns inte. Det lär ha hänt, men du minns inte. Mm. Du sa det förut också nu i förhöret här att du köpte en telefon. Och att du tappade bort den om jag förstod det hela rätt. Mm. Mm. Hur var det med det? Vad menar du? Köpte du en telefon? Jag minns inte, har jag sagt. Jag minns inte om jag köpte en telefon. Jag kommer inte ihåg. Du kommer inte ihåg? Mm. Nej, okej. Okay. Jag tycker att han ska upplysa som att han har rätten. Förlåt. Jag tycker han ska upplysa som att han har rätten att tiga. Han är ju... Ja, om... Ja, eller om det... Om han är misstänkt för något, men det är han ju inte, eller... Ja, han har ju förekommit i utredningen. Men inte som misstänkt. Nej. Men hur var det? Du säger, du kommer inte ihåg idag om du köpte en telefon. Nej. Nej. Får jag lov att påminna vittnet vad han sa? Ja, alltså, jag har noterat att du sa först att den här telefonen, det var något som jag behövde köpa och sen tappade jag den. Men att du inte minns var du köpte den. Mm. Så du sa ju att du har köpt en telefon. Ja, det sa du först, i alla fall. Var det fel där eller? Ja, det lär ha hänt. Jag vet inte. Förlåt? Det lär ha hänt, men jag vet inte. Det lär ha hänt. Men du är inte säker? Ja, okej. Okay. Nej. Mm. Mm. Ungefär mitt på sidan 1977
så får du frågan, köps det något mer under besöket? Liban berättar att han köpte en liten lur då den han hade var fucked up och hade dålig mottagning. Han behövde därför en liten lur som hans mamma kunde nå honom på. Hon blev upprörd när hon inte fick tag på honom. Känner du igen det? Jag minns inte. Du minns inte? Ja. Nej. Och vet du vad som hände med den här telefonen? Nej, som sagt, jag sa att jag hade tappat bort den. Du sa att du hade tappat bort den? Ja. Mm. Okej. Och så sa du ungefär i det här polisförhöret också. Liban vet inte var denna lur är någonstans nu. Den har försvunnit. Ja, jag minns inte vad jag sa. Nej. Nej, jag förstår om du inte minns vad du sa, men minns du hur det var med telefonen? Nej, jag vet inte. Nej. Jag får inte säga. Du kan inte säga. Vi har sett kvitton i utredningen att det var en liten Nokia 105 som inhandlades. Låter det bekant? Nej, jag vet inte. Du vet inte? Nej. Nej. Vet du, vem var det som skulle ha telefonen? Och vad menar du? Var det du som skulle ha telefonen eller var det någon annan som skulle ha den? Ja, jag vet inte. Det kan ha varit min telefon. Förlåt? Det var min telefon. Det var din telefon? Mm, okej. Och hade du den här telefonen någonting? Vad sa du? Hade du telefonen någonting? Vad menar du? Alltså använde du den här telefonen? Som eller, sagt, jag tappade bort den efter någon timme. Du tappar bort den efter någon timme, okej. Mm. Och hann du använda telefonen på något sätt? Nej, jag minns inte. Du minns inte? Nej. Minns du om du laddade på telefonen någon gång? Ja, det kan hända att jag har gjort det. Så du kan ha laddat på den? Men jag vet inte. Vi har kunnat se i utredningen att det verkar som att den har laddats på från ditt Swish vid ett par tillfällen. Mm. Den 8:e och den 9:e. Nej, jag minns inte. Du minns inte? Ja. Nej, okej. Och har du sa att du tappade bort den efter någon timme bara? Det där inte minns, jag minns inte. Du minns inte? Ja. Nej, okej. Men har du något minne av om du han använde den här telefonen innan den försvann? Nej, jag minns inte. Nej. Och vet du var du var när du tappade bort den? Eller om du var ensam eller tillsammans med någon? Eller? Nej, jag minns inte. Du minns inte? Nej. Nej. Vet du någonting om vad som hände med den här telefonen? Nej, jag vet inte. Nej. Vet du om det är någon annan som har använt den? Jag vet inte. Du vet inte? Ja. Nej, vet du om Kristoffer kan ha använt den? Ja, ingen aning. Ingen aning? Mm. Nej, okej. Och har du något minne av om du pratade på den här telefonen eller smsade på den eller någonting sånt? Nej, jag minns inte. Du minns inte? Ja. Nej, okej. På den här telefonen så har det bland annat varit kontakter med någon som heter Oliver Andersson. Är det någon som du känner? Nej. Det är ingen som du känner? Nej. Är det någon som du skulle haft kontakt med? Nej. Nej. Det har också varit kontakter mellan den här telefonen och Christopher Cortes. Är det någon kontakt som du har haft på den här telefonen? Nej, jag minns inte. Du minns inte? Ja. Nej, okej. Okay. Och den här telefonen har varit i kontakt med Nihad Merdanovic. Har du haft någon kontakt med Nihad på den här telefonen? Inte? Nej, har du haft kontakt med honom på något sätt? Som sagt, jag kände inte honom. Du känner inte honom, nej. Okej. Men du minns inte när du blev av med luren? Nej. Nej, okej. Saknade du den här telefonen? Nej. Nej, okej. Men det verkar som att den är påtankad från din Swish 2 gånger. Dels den 8:e i samband med inköpet. Och sen också den 9:e på kvällen. Jag minns inte. Du minns inte? Mm. Nej, okej. Okay. Minns du om du hade telefonen då? Nej, jag minns inte. Du minns inte? Nej, okej.
Och har du hört någonting om den här telefonen efteråt? Jag minns inte. Du minns inte? Nej, okej. Kommer du ihåg? Ja, nej, jag tror inte att jag kommer så mycket längre faktiskt. Tack. Någon av advokaterna frågor? Advokat Olsson Lilja, varsågod. Tack. Jo, vi ungefär 23.00-tiden den 9 april. Då tankas den här telefonen på med Swish från dig. Vad gör du då, vet du det? Du kommer inte ihåg? Eller vill du inte kommentera? Jag minns inte. Du minns inte? Vid 22-tiden samma kväll, en timme innan ungefär. Och vet du var du befinner dig då? Jag minns inte. Kommer du ihåg om du befinner dig i Navestad? Nej, jag minns inte. Du minns inte? Nej. Okej, då är jag nöjd. Tack. Någon annan som har någon fråga där? Nej, tack. Nej, tack. Då slutar vi förhöret där.